Rickard Franzén, assisterande tränare i AIK, väljer att kliva av. Berätta varför. Ja, det är först och främst har varit en otroligt härlig resa att vara med på. Då. 2 år med Roger som har varit kanonkul. Det har i och för sig varit en mental berg-dalbana, inte med Roger men med spelet. Men vi lyckades till slut att ta oss upp till elitserien och det var det som var målet då när jag klev på det här tåget lite grann. Då. Anledningen är väl att jag känner att jag har en anställning i AIK som rektor för hockeygymnasiet. Utvecklingsansvarig för juniorerna, vilket innebär rekrytering av spelare och ledare. Det blir en väldans massa jobb med det som kanske man har fått göra lite avkall på när man har varit tränare i A-laget. Då. Och jag känner lite grann att vi ska ta nästa steg där också nu med juniorer, med hockeygymnasium och då finns inte tiden, det räcker inte till helt enkelt om man ska göra ett bra jobb då på båda ställena. Berätta lite om resan, du klev på för 2 år sedan, fått uppleva 2 kvalserier, där sista slutade i ett crescendo. Mm. Jo men så är det lite grann, vi gick inte upp då förra året, vi hade gjort en liten satsning men jag tror nog att det var ganska bra att vi inte gjorde det. Det kan man ju säga efterhand när vi gick upp i år. Vi kanske inte var riktigt redo då. Men vi tog med oss den kvalserien in i den här kvalserien med rutin och vad nu allt kan innebära. Så att, och då kändes det verkligen skönt att vi grejade år. Det var ju upp och ner i kvalserien i år också. Men vi började en lite halvtrök så där. Vi spelade ganska bra, fick inte poängen med oss. Men vi sa också det att det är bättre att ha turen på slutet än att ha den i början. Det var ju verkligen, tur förtjänar man lite grann också. Det har ju varit, ja, som du säger, berg- och dalbana. Och vad tar man med sig för erfarenheter från ett sånt här uppdrag? Ja, det är ju svårt att säga så här, erfarenheter, men... Det har varit en rolig resa med alla killarna här nu då, som man har fått lära känna och jobba med. Roger framförallt. Det är många bitar, det är svårt att sätta fingret på det då, men erfarenheter får man av livet oavsett vad det nu är nere. Så att, för mig har det varit lärorikt att vara med Roger som är en erfaren tränare, se hur han jobbar. Vi har kompletterat varandra väldigt bra. Han är ju den lite mer lugna typen. Försöker han i alla fall vara och han har ett ansiktsuttryck som är så. Alltså han kan vara rätt arg ibland, ja. Men det har ju funkat bra så vidare till att jag har ju lite mer attityd utåt och det har funkat bra på gruppen och det har vi medvetet hållit så att jag har varit den som har kanske drivit på lite båset lite mer än Roger då, och det har känts bra. Men du är inte sugen på elitserien? Nu är ni där liksom. Ja men det är klart att det har varit kul att vara med i elitserien. Men jag känner att man kommer till ett vägskäl där man måste då fundera lite. Vad ska vi göra? Och mitt stora mål när jag började föreningen var ju ändå att styra upp juniorbiten och hockeygymnasium som var lite på dekis. Jag kommer ihåg när jag började med det här. Det var inte många som ringde. Telefonen fick man där. Man fick ringa till folk och fråga om de ville komma. Nu är det som så att nu ringer en jäkla massa folk och vill komma till oss. Alltså, frukten av det här var ju senaste landslagsuttagningen där vi hade nästan 13 spelare i olika landslag som var uttagna och det är det vi jobbar för i föreningen och det är det som känns kul och vi har några som kommer komma upp redan nästa år på A-lagskontrakt och det känner jag att det finns lite mer att jobba med och då måste vi, ska vi ta klivet där då räcker inte tiden till men visst hade det varit kul att vara i elitserien och jag är ganska ung för att vara tränare så att det finns många år till att kanske göra det också. Du är lite inne på det men berätta om det här arbetet som görs nu inom AIK och satsningen på ungdomshockeyn. Ja, dels är det ju, har vi hockeygymnasiet där vi kan rekrytera spelare i tidig ålder. Karaktärer, rollspelare som vi vill ha. Vi tittar väldigt mycket på det för att verkligen hitta så många egna talanger uppe i A-laget. Det går inte bara att titta på den som gör mest mål nere på isen och ta in 10 sådana. Alla ska ha lika mycket speltid och spela powerplay utan du måste hitta rollspelare, killar som är duktiga i boxplay, powerplay, duktiga defensivt, kanske offensivt för att få ihop en bra mix av det hela. Och det var ju frukten att vi tog SM-guld för 2 år sedan med B-juniorerna. Och nu vi har en del landslagsmän då, som jag sa tidigare. Det är väl lite så vi jobbar. Men målet är med de här killarna att få upp så många egna talanger i vårt A-lag. Och det är det som är jäkligt roligt att jobba med. Och det kanske är lite billigare för föreningen också. Berätta lite om de spelarna som står på tur för AIK.
Vi har ju Andreas Dahlström som är redan förra året. En fantastiskt skicklig kille. Jag ska jämföra honom. Många har ju redan sett honom, men det är väl en Micke Nylander i och med att jag var med i Micke när han kom upp i AIKs A-lag. Väldigt kreativ, fantastisk kille med puck. Det är knappt han vill släppa ifrån sig den. Han fick en oturlig skada och har varit borta väldigt länge, men honom tror jag väldigt mycket på. Filip Olsson som var uppe i A-laget också, back. En duktig offensiv back som inte kanske hade så många matcher i år som vi hade hoppats på, men så är det ibland i utvecklingen och i vilken fas vi är i A-laget. Men kommer också göra sig hörd under det här året, det är helt övertygad om. Patrik Nemeth, en kille född 92, en stor växtback där hans kvaliteter, stora styrkor, det defensiva. Är just nu och spelar U18-VM nere i Vitryssland och spelar final idag då. Som jag tror väldigt mycket på. Jag tror också att tyvärr att vi kanske kan bli av med honom ganska tidigt också, för att det är många NHL-scouter som är ute och tittar på honom och vill få hans namnteckning här inför draften, tror jag. Vi har en center, Joakim Nordström, som är en, vad ska jag säga, en gammaldags center. Vi ser inte så många idag. Han har både defensiva och offensiva kvaliteter. Fantastiskt duktig i boxplay, bra tekare. Men framförallt läser han spelet. Han har koll på vad alla är ute på isen. Kan pausera, alltså stanna upp spel. Och du behöver inte driva så driva upp farten som det är idag. Men kan också göra det då. Vi har fler spelare som kommer underifrån också, så att jag tycker det ser jätteljust ut för AIK och framtiden. Men vi ser också att man kan förlora spelare. Jonathan Bjurö gick till Malmö. Hur känns det och hur fungerar det egentligen? Nej, men det är ju nackdelen då, den tråkiga sidan av verksamheten. När vi har en väl fungerande verksamhet där vi tar fram mycket duktiga målvakter, i det här fallet där vi har Stefan Persson och Micke Wernblom som gör ett fantastiskt jobb i vår förening. Då är det den nackdelen att de andra klubbarna börjar titta på oss och rycker våra spelare. Det behöver inte vara lagspelare utan kan vara juniorspelare, AI, BI. Det är väl en morot för oss då, eller inte morot ska jag säga, lite ros för oss att vi gör ett bra jobb då. Men det är tråkigt när killar lämnar, så är det. Men jag tycker vi har så pass bra verksamhet, så då står bara nästa på tur. Vi har en ung 93, Niklas Lundström, som har varit med i A-laget. Han stod upp i några matcher, Mora bland annat borta och höll i dörren då, många matcher i år. Så att, jag är inte orolig för det, utan det kommer fler killar underifrån. Slutligen, vad blir fokus under 2010-2011 för hockeygymnasiet? Fokus är att jobba vidare med den individuella utvecklingen på killarna för att de ska ta kliven upp i A-juniorerna och sen i A-laget. Och vi har en målsättning som vi har på juniorerna, det är att vi ska vara bland de fyra bästa i landet och vara med och kriga om SM-tecknen. Så att det är det som är fokus. Ja, hur ser det egentligen ut på I18 och I20-sidan i konkurrensen? Det ser bra ut. Vi har ju tagit oss vidare. Om vi tittar på B-juniorerna har vi gått vidare till Allsvenskan varje år här nu då. Nu fick vi ett litet misslyckande i år då, kanske i slutspelet. Men det ser bra ut. Vi ska vara med och kriga upp i topp i Sverige. J20 lika så. Kanske gjorde en av sina bästa säsonger resultatmässigt i säsongen som gick. Där vi gick till kvartsfinal i SM, förlorade mot Skellefteå. Borta i två raka matcher som gick till sudden death båda två. Vi ledde faktiskt första matchen där uppe med 4-2 och 10 minuter kvar. Och var riktigt nära. Hade vi vunnit den matchen, då hade vi tvingat till oss en tredje match nere på Ritorp. Och då tror jag att vi hade kunnat knäppa dem. Men kvartsfinal var jäkligt bra gjort då. Så att, det känns bra.